Hallå YouTube och välkomna tillbaka till Minecraft. Vi slutade sist med att flög iväg och hämta lite grejer för att vi skulle fortsätta kunna bygga på vårt Emmy-system som vi började på där borta. Jag kan för övrigt meddela att chargen fungerar nu. Man har tvungen att koppla in den, men den funkar. Och nu ska vi göra den här. Och jag har 4 stycken pure crystals stuff. Fluous crystals heter det. Och sen ska vi mala ner. Och sen ska vi ha vanliga såna saker som vi har. Inte shards utan bara shards quartz. Så. Fick tagen. Så. Och sen ska vi ha en sån också. Då ska vi mala ner 5 sån också då. Puff. Ja. Mycket malande är det alltså. Och sen tänker jag när vi ska iväg och leta efter den där grejen som vi behöver, då funderar jag på om vi ska göra så att vi gör kompassen. Och sen så letar jag och sen så klipper jag tills jag hittar dem, tänker jag. För att det kan nog bli väldigt lite segt annars, tror jag. Jag har en sån till. Faktiskt. Är jag rädd? För att... det blir en väldigt lång... Jag tror att det kan ta lång tid att hitta dem igen. Men jag är inte säker. Men... då ska vi se. Då ska vi ta den då. Och den. Och så. Där. Och sen sådär. Nice. Och den ska vi ställa där. Och sen ska vi göra så. Härligt. Så då kan vi bara lägga in lite kol här. För den här sparar energi. För att den här vibration chamber, den kan producera energi men behåller den inte så länge. Men den här energy cellen, den sparar den hela tiden så att man hela tiden kan så här, alltid kan använda grejerna. Så då är alltså nästa grej att göra den här Emmy Drive. Eller den här lätt... Nej, den är inte lättare att göra. Nej, för att jag har ökat skorten ändå. Så jag måste ändå ha dem. Eller de här. Så att... nästa grej är då faktiskt att hitta de här. Faktiskt. Tror jag att det är. Vi skulle kunna göra den här. Inscriben. Men... det kan vi göra. Vi gör det där, så där och trä ska vi ha. Vi behöver mer trä. Vi behöver mer trä. Det var länge sedan jag gjorde en piston, kan man säga. Vad är det som fattas då? Så och så. Så. Järn fattas. Annars har vi det som behövs. Så. Då ska vi se. Bom. Jag behöver 2 stycken nu. Typiskt. Då börjar med 3. More wood is required. Så där då. Då ska vi se. Då har vi lite mer trä här. Då kastar vi in träet här. Så. Puff. Och järn här där. Så. Och sen ska vi gå in dit in. Nu ska jag gå in dit. Ska jag dit. Yes, så en sån. Sen ska vi. Slime balls. Har vi 2 stycken där. Vi gör så. Och vi gör så. Här måste jag en tag. Från stackhanten. Gjorde de. Titta. Sådär. Och
De har inte på mig det. Precis, då får jag göra nya sådana. Sådär, och en sån där, och den där. Nu är jag en red zone kvar här. Det skulle vi behöva faktiskt. Så det kan vi också fixa sen då. Men nu har vi en inscriber också. Det är ju asbra. Så. Då ställer vi inscribern där så länge. Det där är inte så jätteeffektivt uppställt kanske. Men liksom. Jag tänker liksom. Ja. Så då. Det är allt vi kan göra så långt. Vi kan göra kompassen också. Så att den. Så. Så vi hittar meteoriterna. Sen. Sådär. Då kanske vi kan börja på Tinkers stället då. Det var fel knapp. E ska vi in på. Och sen ska vi göra. Tinkers. Och så ska vi hitta de där. För vi ska göra de här blocken. Och då behöver vi grout. Eller grout. Hur vi uttalar det. Så är grout. Då behöver vi sand, clay och gravel. Och vi har väl både gravel och clay. Ja, då behöver vi bara sand. Ta så mycket sand som möjligt här. Helt enkelt. Och sen så. Gravel finns det gott om också i den. Det jag högg all sten för att bygga huset med. Där finns det mycket gravel. Så där skulle vi kunna hämta det. Frågan är, alltså clay är ju inte jättesuperenkelt att ta på. Det finns ju oftast i sjöar och sådär, men alltså det är ändå så att det är inte jätteenkelt. Det finns inte, det är inte så här definitivt att det finns i alla sjöar. Om man säger så. Så, där gick min, dessutom gick min spade sönder till råga på allting. Så, då ska vi göra en ny spade först. Innan vi gör någonting annat. Så. Vi gör bara en sten nu, tror jag. Ja, så där gör vi. Två stycken. Där är min pickaxe. Så. Så vi ser om det var någon clay i den här pölen här. Där är lite quartz vi kan mina. Det gör jag gärna. Tack så mycket. Och så. Ingen clay ser det ut som att vara här va? Lite mer sand här. Men ingen clay. Dock. Ja. Då får vi leta vidare i någon annan sö. Så funkar det. Då flyger vi hit borta. Här tog jag lite clay innan. Där är lite gravel också. Den här sjön är ju som gjord för att göra sån här. Vi gör grout. Så. Det är clay. Nej, det är inte. Det var någon lite mer plaskdamm här borta. Se vad som finns här. Ingen clay här va? Nej, bara sten, gravel, sand. Ingenting där. Där är ingen nöj i luften. Här har vi grejer. Här tror jag det finns clay. Där har vi clay till exempel. Eller hur man clay med. Nej, man gräver clay. Jag tänkte väl det. Men det tar sån tid att gräva under vatten.
Särskilt man flyger. Då tar det ännu längre tid. Men man får ju lite fler. Ja, man får ju se fyra för varje äckla i block. Så det är nice. Man behöver inte ha. Ah, cykla i block. Oh, shit, det där man är. Det räckte ju med att man hade claybitar, man säger liksom. Så, tar detta också. Se, så fick man allting. Där var det till. Där är en också. Det där är sand. Sådär. Då ska vi flyga upp och göra lite grout. Det är sådär. Och ja, så. Och nu ska vi bränna den här alltså. Burn it! Burn it! Vi ska bara göra en till ugn först, tänker jag. Så. Och så. Den där kistan såg väl dum till där faktiskt. Så. Grout. Boom. Och grout. Boom. Jag vill bara kolla. Jag har för mig att det finns en. Jag har för mig att det finns någonting inom Furnace. Är det skillnad på de här två? Ingen aning. Det är ju den som Jonathan har där ju. Slab Furnace. Det är samma sak för en slabs. Jag sparar man lite sten på faktiskt. Okej, okay. Men jag får med att det fanns en till mitt Applied Linguistics 2 faktiskt, hade jag för mig. Men det gjorde det inte. Men det här går rätt fort där också. Så då. Och sen behöver vi fyra. Jajamensan, men då är det ju chill. Gör vi bara så här först då. Och så är det så. Boom. Tre stycken. Woho! Tre stycken! Det här är otroligt. Vi behöver typ bara 20 eller något. Minst. Ja. Nej men. Annars då? Vi gör så att vi klipper här tills det här är färdigt. Okej. Okay. Sådär, då är vi tillbaka igen. Och nu verkar det som att. De är klara här. Våra bricks. Så vi gör så här med dem. Puff. Nej, det är inte alls det. Vi väntar lite ifall vi. Vi ska se nu, hur många behöver vi? Vi behöver i alla fall. Vad kan vi behöva? 10 stycken behöver vi i alla fall. Det tror jag ju. Ska vi se. Vad ska vi ställa den då? Den ställer vi här borta. Så då gör vi så här. Det där var inte så bra gjort. Vi måste ha ljus här. Hallå. Så. Jag hör zombies. Och det är en enderman här inne. Sådär någonting. Men hur stor måste den vara? Jag kommer inte ihåg. Nej, vänta. Man måste ju göra den. Man gör ju botten först. Eller hur? Vi gör så här, vi gör ju. Så här står man snart tror jag. Så står man snart. Och sen ska vi göra att vi gör en liten kant med cobblestone över här. Så här. Så. Så där. Och. Ska vi se vad vi ska ha mer här nu. Då ska vi ha rätt mod igång här också. Tinker.
Den ska vi ha. Då ska du göra så här. Så och så. En sån. Den behöver vi inte ha. Då är det ju bättre att ha någonting annat där. Den ska vi ha. Har jag inget glas alls? Nej. Klart jag inte har. Jag använde ju upp allt min sand innan. Okej. Okay. Det är bara ett sandblock. Nu ska vi se. Då har vi en sån. De där behöver vi inte ha. De här ska vi ha sen. Då vi ska också ha... en sån drain. Vi kanske måste ha en sån här. Jag kommer inte ihåg. Jag har använt den här modden förut. Jag lovar. I promise. Okej. Okay. Och resten gör vi sån här av. Yay, två stycken. Whoop, whoop. Okej, okay. Och de sätter vi så här. Då där. Så. Och sen ska vi sätta ut dem här. Vi sätter dem så bredvid varandra här. Så. Så vi sätter den. Där. Nej, inte där. Där. Så sätter vi den. Där, precis. Och sen sätter vi... Aj, jag kollar inte på dig! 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 What? Jag kollar inte på dig! Han bara anföll mig! Jag kollade ju inte alls på honom. Ah, vad jobbig han ska vara. Se om han kommer våga komma tillbaka nu då. Nej, människa. Kom an då! Fegis. Så. Och nu ska jag bara fylla i resten här. Så jag behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken till. Minst. Nej, jag behöver mer än... Alltså... jag har ju fler här faktiskt. Jag skulle ju kört de här också innan. Det var ju dumt av mig. Ja. Men så länge så kan vi ju slänga in lite som jag redan gjort här. Kör lite fler sådana här. The quartz. Så där behöver vi inte göra. Men ja. Så man bara lägger in de här och sen väntar man ett tag. Och sen helt plötsligt så händer, och just nu sker det magi här. Och så snart så kan vi bara helt plötsligt från ingenstans kommer den här börja gnistra. Typ nu. Gjorde det inte det bara för det? Nu är det klar i alla fall. Tada! En sån. Och så här, om man stoppar in den här så laddas den upp. Den här laddas. Men dock kan man inte se hur mycket det är i den här. Det är lite synd. Kan jag tycka. Vi kör in en sån till också. Så. Det tycker jag är lite synd. Så. Och. Oj. Han vill inte att slå där med. Och så. Då ska vi se. Då ska vi ha. Det är någonting mer man ska ha. Jag vill bara testa och göra en sån här. För att se om jag kan fästa den i här, jag tror inte det. Nej, precis, det är den. Okej, jag behöver en
Ska vi se. Vad är det mer jag behöver då? Då är det ju en... Är det en sån där jag ska ha alltså? Smelting drain. Smelter drain. Ja, det är det säkert då. Jag kommer inte ihåg det här riktigt. Men det är det nog. Vi gör en sån också. Buff och buff. Så. Den sätter vi där. Jo, det är det. En sån ska också. Så. Så nu ska jag ha 6 stycken sådana vanliga block till då. Och sen kan jag ju bara använda den. Men den ska ju den ska hellre vara egentligen vara lite högre. Så man kan ha lite fler eller alltså använda den lite mer effektivt. Så, du har 4 block. Nu ska bara 2 till. Åh, vad spännande det är. Känner ni spänningen? 2. Ja! Oj! Ja! Nej, 5. Det räcker ju inte. Då får vi bara en ju. Nej! Typiskt. Hopp. Det var ju kul. Nej men då hämtar vi väl mer clay då och mer sand ska vi göra. Vi gör så här. Jag tänker att det kan inte så källande. Och ska sen få en koll till så han klarar sig. Den där ja. Och en till här nu då. Ja då. Och en till här nu då. Ja då. Gatt. Zip. Nej. Så. Så. Skön då. Bam.